Välkomna hit. Och det, vi, här har vi profetgruppen som var ut 72 i mitten av 1972. Och det här gör vi ju egentligen för att vi är så gamla alla nu, så att om vi inte gör det här nu då, så kommer ingen veta vad som händer. Det är egentligen att Curt Nicolin, han gick ut tekniskt någon gång på mitten av 50-talet. Ja, ni kan ju börja med att köpa någon robot. Så då blev det så här att Curt Nicolin, han pratade faktiskt med Gösta Martins. Och sa, kan du säga om vi har någon tillämpning för att säga för Unimate robot? Det som också hände var ju att Curt Nicolin sa då att vi ska nog titta på det med robotar. Typ enkel sak som bara pick and place, utan det ska vara. Det ska vara en nivå långt över, va? Upphovsmannen till att vi fick en 8-biters processor, och de fanns ju inte i verkligheten. Tillbaka till sen. Men när det är mekaniken, kom du in i första etappen av projektet här? Ja, det var inte något projekt ens. Ni nämnde att vi hade flera olika mikrodatorer. Och vi fick 3 exemplar av första. Spännande. Men Håkan, du var inne i reglersystemet sen. Ja, det stämmer. Ja, men det är bra, får jag säga. Och du är far. Så jag vet inte riktigt varför jag hamnade som ganska oerfaren ingenjör på ett sånt här systemet. Så man bestämde sig, det måste ha varit i mitten på 73, att gå över till Wikströmsdrift. Jag sa ju tvärt emot, det kommer aldrig att gå, för fan. Så det är inte instegmotor, det måste vara liksom servon. Den här antropomorfa idén planterades ju hos oss. Och drivningen, jag hittade ju på tekniska mässan i Stockholm de här harmonic drive-växlarna. Ja. Och sen en annan grej som var viktig på den där roboten, det var väl den här motorn. Skivrotemotorn. Det intressanta på den tiden det var ju att man programmerade i assembler. Nu kör vi. Och vi ska inte göra en familj på 4 robotar, vi ska bara göra en robot. När bestämde man det?